allesammans och välkomna till en ny video. Idag är en speciell dag. Min mamma fyller år. Vi ska till några kompisar. Jag ska följa med min pappa och köpa mat. Ja, du vet, mycket grejer som händer. Så att nu är vi på väg. Jag ska preppa den här GoPro:n. Se hur den blir till i bilen. Så ska vi lämna Vincent. Vad heter det? På ett kalas och sen så ska vi till en mataffär. Gud vad kul. Okej, så nu är det här. Ska jag försöka typ sätta upp den någonstans. Kanske typ där. Blir det snyggt? Typ här. Eller typ så. Så kanske det blir snyggt. Ska vi se hur jag sätter på den här då. Om jag gör så. Wrong. Oh, wow. Här går bra. Okej, så nu kommer jag på. Det är typ någon plast här som jag måste ta bort. Jag var bara dum, det. Sätter vi på den. Var ska den vara? Där kanske. Nej, det är bra om man sätter den på. Där. Kolla, nu sitter den på. Det här går ju fort. Nu är det bara att vänta. Så att nu har jag hämtat Tom. Tom! Ja. Hej! Ja, så att vi väntar. Fortfarande. Så där, nu är pappa här. Kollar upp vad vi ska. Stressad. Lite stressad. Men vi väntar på Vincent fortfarande. Så där är vi alla i bilen, alla fyra musketörerna. Så vi är på väg. Nu ska vi till Vincents kalas. Ja! Så där, nu är vi på väg. Vi åker här. Sitta! Multikulti. Nu är det ett problem. Ja, men så vi är snart där. Stannar du med Tom? Hej då Vincent! Så nu tänkte jag göra en liten händelse på min Instagram. Om ni inte följer mig på Insta så finns det där. There. Så glöm inte att följa mig. Så håller på och vloggar här. GoPro:n. Ja. Lite kul va? Så det blir nice. Woo! Sådär. Så det blev den lite här. Så håller på och vloggar här. GoPro:n. Ja. Lite kul va? Så det blir nice. Woo! Hej, hallå, det är Steve Angelo. Går där. Sådär, så nu ska jag hämta en biljett här på något sätt. Där. Vi är här nu. Ica. Ica! Sådär, nu har vi hela truppen på väg till Ica. Du har en bilvagn nu. Pappa ska hämta en sån här bilvagn där borta. Här kommer bilvagnen. Åh, vad snällt. Tack så mycket. Vi bara kör in. Jag ska bara lägga flaskan här. Gör det om du vill. Watch me, nay, okay. Now watch me whip, whip, watch me, nay, okay. Now watch me whip, whip, watch me, nay, can you do it?
Min andra chef tyckte det, så då vi letar ju alltid efter folk liksom, så här, det är ju... Eva god. Mm. Skräp. Det är skräp. Vad sa du? Alltså jag har alltid svårt med upp den sån här, det är så barnsäkra grejer. Så. Det fanns en öppning. Jag var bara dum. Natur. Ja. Nu på vilken linje? Har du räknat om? Nu kör vi. Så där, då har vi storhandeln. Det är faktiskt första gången jag använder den här kameran. Men som ni ser på den här micken så saknar inte ett puffskydd. Och det är för att den gick sönder. Så att min idé nu är att vi går och köper ett nytt. Tada! Tänker att vi sticker till någon typ av affär och försöker köpa en sån. God morgon, god morgon! Hur mår du? Har du vaknat? Så vi håller på och kollar här lite på olika puffskydd. Se vilken som passar bäst. Så det är den här vi ska köpa. Och så märker att det finns bara en kvar på Stockholms Sveavägen. Så, let's call them for some help. Våra betydelser för kundsamhet här. Vardagar 8.00 till 18.00 samt lördagar 10.00 till 14.00. För ytterligare information, besök oss gärna på www.scandinavianfoto.se. Skulle man inte ha uppe till typ 6? Inte på telefon. Då ska jag göra en dans. Okej. Okay. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Why me do it? Now watch me. Det sticker dit. Och när jag säger att vi måste gå, då måste jag gå. Alla bara, vi måste gå. Alltså tänk om vi kommer dit och de bara, ah, vi sålde precis slut den, attans, tyvärr. On our way. Första regeln, säkerhetsbälte. Hur går det? Vi är framme snart. Snart. Det är allt möjligt för några sliders. Som en i kranar. Nu kan jag sätta på skon där. Kolla, såna där. Ser du dem? Där. Så, den här hade jag förut på min kamera. Nu har jag bytt den. Tyvärr finns det ingen spegel så ni inte kan se den. Men jag tänker att när vi är hemma har jag en spegel så då kan ni få se den. Och så köper vi ett puffskydd också. Så att det blir bra. Så där, nu är vi hemma. Så det här var den första tröjan som jag tänkte på. 3, 2, 1. Okej, okay, och sen byxorna också. De här. Okej, okay, sådär. Då kör vi. Mm.
som ni vet så sa jag i början av vloggen att en fantastisk människa fyller år och det är min mamma. Mamma! Nej, men i alla fall, hon är liksom, alltså jag älskar henne. Förutom henne så skulle jag inte finnas, jag skulle inte kunna göra det jag älskar att göra. Så att, I love you. Pappa? Har vi badkläder? Ja. Vi har badkläder, bra. Och som ni vet så har jag uppgraderat min kamera. Så här ser den ut. Snygg. Har vi kläder på mig? Kolla de snygga skorna. Tommy är snygg. Har du också snygga skor? Har du också snygga skor? Åh, oh, väskan. Snygging. Hej! Säg hej här till kameran. Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Ska vi ta en snygg bild? Snygg bild? Hallå, hallå! Snygging! Sådär, nu är vi här i bilen. Pappa kör. Pappa kör. Mamma sitter i bak. Mamma sitter i bak. Ska posta en bild snart. Ja, typ det. 10 minuter kvar. 10 minuter kvar, lite rolig musik. Men... Nu är det nyheter tyvärr, för pappa är nyhetsjunkie så jag måste lyssna på dem nu. Här är ljuset, så här kan vi vara och filma innan vi går in, så att tycker att vi går och knackar på dem. Hola! Hola, ¿qué tal? Hola, hola, Coca-Cola! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Sådär, nu är vi här. Jag tänker att vi gör direkt till en liten, ungefär hur huset ser ut. Så, nu kommer den. Som ni såg, men det är väldigt fint här. Nu är vi här i det här huset, som sagt, fortfarande snygga båtar, alltså. Tänk om man kunde hoppa in i den bara, jag tar en liten tur nu. Men maten är fortfarande där. Hur går det, mästerkocken? Det går fina fisken, det går bra. Du ska få världens godaste lasagne sen, made by Hemlin. Special. Har du fått något att dricka? Ja. Eller ska du sticka? Oh.
svans på det. Jag har två kids små. En, tre, fyra och en av bebis här. Nu ska vi äta. Det finns mysbågar. Chips. Choklad. Jag trodde väl inte att jag inte skulle ta med det här. Okej, sådär. Som ni ser här så är det väldigt snyggt gjort. Det är jag själv som har gjort det. Wrong. Det är nog min favorit, liksom förrätt. Så jag kommer njuta nu till top notch. Sådär, nu tänkte jag en liten stund att vi har en kort live på Insta. Kolla vilken live-hörna. Där. Nu har vi live. Hi guys. Så en shoutout till Mintio. Kakan under streck 8307. Snixus. Och Svammaga. Bye. Så där. Nu har vi haft en live. Det var riktigt kul. Vi har gärna tändstick också. Nu har vi precis ätit och det var så himla. Mamma, vi kör en intervju nu. Okej, okay. Kort intervju. Okej, kort intervju. I alla fall. Hur känns det att vara 43? På ett café? Nej men vänta, du kan ju inte säga hur gammal jag är. 28 men två, man får aldrig fråga tjejer hur gamla de är. Det är en regel. Aldrig någonsin. Jag sa inte hur gammal han är, jag visste. Jag är inte 43, jag är 28. Ja. Det känns fint, tack. Som frågar. I alla fall. Hur känns det att vara 28? Tack för att du frågar. Bra. Alltså det här är så awkward. Ja. Man ser så glad och bara, oh, hippie-kaja! I alla fall, vilken bra start på intervjun. Ja. Så, du jobbar på en tidning, eller hur är det? Exakt! E55, en ny ekonomisajt, den är hur bra som helst. Ja, i alla fall, i in the description. Vad säger man? Vadå? Jag vet inte. Där nere så finns en länk till hennes webbsida. Mammas, min webbsida. Nej, till den nya ekonomisajten. För alla som vill bli lite bättre på ekonomi, som är lite mer intresserade av ekonomi. Förlåt, det är inte din blogg. I alla fall, tack för att du kollade. Glöm inte att likea, prenumerera om ni inte har gjort det. Alltså det är bara att trycka på den här knappen och det gör mig jättelycklig. Så att... Pajar du ljuset? I alla fall. Det var Donald bra. Tack för att du kollade. Det är bara att trycka på den här knappen, det gör mig så glad. Kärleksfull. Mums ville babba. Alltså ska du störa mig? Nej, jag står inte. Okej, i alla fall. Vart vi är. Tack för att ni kom och kollade. Likea, prenumerera. Ja, vet du vad? Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera. Det är bara att trycka på den här knappen. Jag är mig jätteglad. Och likea videon om ni gillade den. Tack så mycket för att ni kollade. Mitt namn är Adrian Macéus. Hej då.